Ja, men herregud, varför stannar ni? Vad jävlar. Och det är ju eller huset där ovanför dig, Negev. Ja. Över lite... Vända. Säg fyra. I'm gonna die. Help, man. What the? Yeah. Yeah, I'm low. Okay. Yeah. Smoke number 3 if you can. Jag fan på tak, han är uppe på taket där. Ja, jag är också taggad. Nej. Ja, fan. Riktigt headshot på grejen på. Ja, jag också taggad och nängd. Han är kvar på taket. What the fuck? Han är ännu kvar. Natur de har. Ja. Ja,
verkar som att som fightas med andra. Ja. Det andra team. Då är det bara vi mot dem där typ. Lägga ut en smoke här bara. Nice. Nice, yo.